Sändningen presenteras av Tandläkarekedjan, Almia Möbler och Alltid Marknadsbyrå. Hej och välkommen till ett nytt lördag 9.00 med Härnösand TV. Idag bjuder vi på ett reportage inför draghundstävlingen Öbackadraget och kollar in Reko där man kan köpa och sälja lokal mat utan mellanhänder. Vi riktar också uppmärksamhet mot att Härnösand räknas som ett föredöme när det gäller skolmat och att Härnösand inte har givit upp när det gäller Torsboda. Och som vanligt får du också se vem som blir uppmärksammad med veckans blommor. Men först lite vad som händer här i stan. Idag lördag planeras det för handboll på Öbacka Sportcenter. Först är det Brännan som ska möta Sikio och lite senare spelar HHK mot Lillpite. Och på söndag står innebandy på programmet i samma hall. Då spelar IBK mot Fränsta IK Dam. På onsdag ser det ut som den guidade turen på museet på Murberget blir av. Biblioteket fortsätter med sina digitala torsdagar och nu på torsdag hålls kursen Facebook för nybörjare. Där kan du få lära dig att skapa ett konto och hur du sen kan hitta det som intresserar just dig. Idag lördag och imorgon söndag är det också Öbackadraget på Bornsjöhöjdens IP i Härnösand. Tävlingen drar igång klockan 10.00 och förutom lina, pulka, motionsklass och barnrace körs även SP2 som endagstävling både lördag och söndag. Draghundsklubben var supertaggade på tävling när vi hälsade på under onsdagsträningen i veckan och fick höra lite mer om helgens tävlingar. Hej, jag heter Jessica Ekqvist och jag är medlem i Härnösands draghundsklubb och det här är min Pelle. Och idag lördag så ska vi tävla på Bornsjöhöjdens IP och det är linkörning idag. Och imorgon då är det en ny tävling och då är det pulka. Så det är fullt drag i helgen. Ja, det finns ju som sagt två olika discipliner. Lina som vi kör idag lördag och pulka som vi kör imorgon. Och de skiljer sig ju ganska mycket åt. Lina är ju relativt enkelt. Du behöver ju bara hålla koll på dig själv, din skidåkning och hunden. Medan då pulkakörningen, då behöver du ju hålla koll på pulkans beteende i kurvor och se till så att pulkan inte trycker på hunden i utförsbackar till exempel. Höger! Ja, så där kan det se ut när vi kör full fart i spåret med pulka. Ja, men mitt namn är Marie Molander och inför söndagens start som jag planerar att göra så är mitt mål att få ett rent lopp med min hund som är väldigt orutinerad. Men ja, det ska bli jättekul i alla fall. Vi får se hur det går. Jag har själv legat i corona ett tag så att det blir liksom första ansträngningsveckan efter det också. Så. Vi ska ha roligt bara. Vill du lära känna biskop Eva Nordung Byström lite närmare? Då har du chans att göra det genom senaste avsnittet av Härnösandspodden som släpptes i torsdags. Vi vill också tipsa dig om att det kommit ut ett nytt nummer av Jippi där du bland annat kan läsa om modiga Miranda som flyttat till Italien för att studera. Eldsjälen Göran Dahlberg och Härnösands ryggexpert Per Arne Strumpan Forsberg. Härnösands kommun har lyfts fram som ett gott exempel i en kartläggning av landets kommunala måltidsverksamheter. Enligt Livsmedelsverket har Härnösand ett ambitiöst miljöarbete kring måltider med mätbara mål för klimatpåverkan, livsmedelsinköp och matsvinn. Arbetet uppmärksammades bland annat i Lilla Aktuellt i förra veckan då de var på besök på Navet i Härnösand. Och den här veckan träffade vi Kia Olsson, enhetschef på kostavdelningen i Härnösands kommun, för en kommentar. Och samtidigt bjöd vi även in teknikprogrammet årskurs 3 som fick berätta om deras pågående projekt En skolmatsal i framkant. Jag tycker det är jätteroligt det här nu att vi har blivit så uppmärksammade kring det här med klimatet. Vi har ju nu ett samarbete tillsammans med skolan som känns jättespännande. För det här är ingenting som vi kan göra själv utan vi måste jobba tillsammans för att vi ska nå de här målen.
Therese Arbratt heter jag och är lärare på teknikprogrammet i matematik och miljökurser. Och vi på teknikprogrammet, vi har ju profilen hållbar utbildning och där jobbar vi mycket med innovation, entreprenörskap och hållbarhet i våra kurser. Och vi har ju också då kurser som är kopplat verkligen till hållbarhet, som hållbart samhällsbyggande. Och det är ju den kursen vi gör, det här projektet, som är då en skolmatsal i framkant. Och ju mer vi får jobba med verkliga, skarpa projekt med de här frågorna, så desto bättre är det för eleverna. Ja, det vi gjort hittills är att vi har gjort en förundersökning. Då vi har delats in i grupper och tittat på lite olika delar och intervjuat personal och elever och även rektor och navet som ansvarar för maten. Och utifrån den informationen vi har sammanställt så har vi hållit presentationer och så nu ska vi börja jobba på lite problem utifrån den informationen vi har sammanställt. De här problemformuleringarna som vi har tagit fram har då sammanställts av våra lärare och utifrån den här problemformuleringen så ska vi jobba vidare och utveckla vår matsal i en hållbar riktning. Vi arbetar mycket med designprocessen så vi är fortfarande i researchfasen just nu. Jag ser verkligen fram emot och tror att det här kommer bli jättebra, liksom, att vi kommer hitta lösningar tillsammans. Nu är det dags för idrottsföreningar, kulturföreningar och alla andra typer av föreningar att söka kommunens föreningsbidrag. En nyhet är att de föreningar som registrerar närvaro via Idrott Online kan ta ut en kommunfil som blir föreningens bidragsansökan. Sista ansökningsdag är 25 februari. I onsdags var det leverans av lokal mat utan mellanhänder bredvid Lidls parkering. Folk som hade beställt mat via Facebookgruppen Reko hämtade här sina matvaror direkt från producenten. Men vilka produkter kan man egentligen beställa via Reko? Vi träffade Emily och David som är administratörer för Facebookgruppen för att få oss några exempel på vad du som kund kan handla på Reko. Vi har ju fått ganska mycket olika produkter tycker jag, med tanke på att det verkligen är små producenter runt omkring här. Men exempel på vad man kan köpa är ju honung här. Ägg finns det, kött. Idag har vi både fläskkött, lammkött och nötkött. Har vi något mer? Nej, jag tror det är dem idag. Mikrogrönt är här också. Ja, precis. Mikrogrönt har vi också. Har lite olika. Vad vi mer? Både fisk och bröd går jag handla här också. Det är varannan veckas utlämning just nu, men sen när grönsakerna kommer, då blir det varje vecka, alltså till sensommar. Jag heter Margareta Kjellman och jag har köpt en älgkasse. Och det är första gången jag handlar på det här Reko. Jag har följt dem tidigare, men nu blev jag så, när jag såg att det fanns älgkött, då blev jag så fascinerad. Så då tänkte jag, det här måste jag prova. Anna Karlsson heter jag. Och idag köper jag honung och äppelmust. Och jag brukar försöka komma hit och köpa något varje gång jag kan. Om du vill vara med och handla på Reko Härnösand, då är det bara att gå in på Facebookgruppen Reko Härnösand, gå med i gruppen och kommentera under det inlägg där du vill handla. Alla producenter lägger själva ut säljinlägg med sina produkter och då kommenterar du direkt i kommentarsfältet under. Betalning sker i förväg, oftast via Swish eller liknande. Så kommer du hit på onsdagar här utanför Lidl och hämtar dina varor direkt från producenten. Helt utan mellanhänder. För ett par veckor sedan var det tulpanens dag. Och tulpaner, det var precis vad veckans blombukett innehöll. Vi är framme vid veckans blommor. Hej, jag heter Maria Sundell. Hej, jag heter Alicia Sundell. Hej, jag heter Malte. Ja, och vi vill ge veckans blombukett till Caroline Frank. För att vi tycker att hon och hennes tjejer är så himla härliga grannar att ha. Och jag tycker det är jätteroligt att hänga med och rida. Ja, och Karo har ju världens härligaste skratt, positiv energi och tvekar aldrig att bjuda in till lite spontant häng. Så det gillar vi och tycker att du är värd en bukett blommor från oss. Ja, har du Caroline här då. Caroline Frank. Ja. Så underbart, för vi har nämligen en överraskning. Veckan! Ja, nej, nej. Oj! Blommor! Vad spännande! Till dig! Tack så mycket! Varsågod! Jag vill ge dig veckans blommor för att du är världens härligaste granne. Uppskatta din energi och positivitet och att du aldrig tackar nej till ett spontant häng.
Dessutom älskar både Alicia och Malte att vara med dig och dina barn. Kram Maria. Oj, nu vart jag alldeles rörd. Och fantastiskt fint. Vill du också uppmärksamma någon lite extra med veckans blommor? Tipsa oss då på info@harnosand.tv. Det blev ingen batterifabrik i Torsboda den här gången. Men Härnösands kommun kommer vara ännu bättre förberedd när nästa tillfälle dyker upp, berättar kommunens tillväxtchef Uno Jonsson. Det är ju, om man säger, en av de bästa sajter för den här typen av etableringar som finns i hela Norrland, ska jag säga. Och det beror ju inte bara på att det finns mark, utan det beror ju också på att det finns el och energi på det området. Och från våran del så har vi varit med hela tiden där, och framförallt har vi funderat på hur ska vi utvecklas i Härnösand kring de här sakerna. Och det handlar ju om att vi tittar just nu på att ta lös industrimark söder om Härnösand. Och vi tänker inte att vi ska ha en ny batterifabrik där, utan där ska det vara underleverantörer och även Härnösands företag ska kunna utvecklas på det området. Vi jobbar med bostäder. Vi har ungefär 1000 bostäder i våran detaljplaner portfölj, kan man säga, som är klara eller på väg att bli klara. Sen gör vi ju inte det här bara för Torsboda, utan vi gör det också för att vi vill utvecklas som Härnösand, och i vår tillväxtstrategi där ska ju vi vara 30 000 invånare 2040. Och det är ju en av de bitarna. Vi ska ha 11 500 arbetstillfällen, och då måste vi skapa möjlighet att bo, och vi måste skapa möjligheter att göra business och utveckla Härnösand. Så tänker vi i de här sammanhangen. Så att Torsboda är en del, men vi gör också för att vi ska utveckla Härnösand i både sammanhanget med eller utan Torsboda. Norrdans från Härnösand har för andra året i rad fått barn- och ungdomsteaterpris av Svenska Teaterkritikers förening. Detta för deras pianofavoriter som koreograferats av Martin Forsberg, som också är chef för Norrdans. Tack för att du har tittat. Det här var allt från oss denna vecka. Tipsa oss gärna om det som händer och vad du har på gång runt om här i Härnösand. Det gör du på våra sociala medier eller skickar oss ett mejl på info@harnosand.tv. Nästa program, det får du klockan 9:00 lördag den 5 februari. Vi önskar dig nu en skön helg.